God eftermiddag. Jag heter Hans Magnus Ansberg. Jag är trollkarl. Sauberkinstler. Det finns ingenting i lådan. Jag måste bara försöka säga också, jag tycker inte det är roligt som i Sverige när man gör narr av tyskar. När jag ser på den här så kallade författaren, den har de gett ut i Tyskland med andra svenska deckarschwein. Det går bra, kommer man känna tyska mark och sedan göra narr av den tyska kulturen. Det är inte roligt. Det finns ingenting i lådan. Nej, jag är inte så känd i Sverige. Jag är inte så känd i Tyskland heller. Låt mig bara nämna att jag är mycket nära vän med Ernst Gersteiger. Ja, vi satt hemma hos honom igår kväll, hade det lite mysigt. Det är väldigt mysigt hemma hos Ernst, han har så mycket pynt. Så vi satt i hans installationer, lätt betong och delar på telrör och lyssnade på lite gamla kraftverkplattor. Det var väldigt mysigt. Jag lurade lite förut. Det finns visst någonting i lådan. Barn tycker det är roligt med saker då och då. Det kan vara en längtan tillbaka till fosterstadiet. De tänker, vad har trollkarlen i lådan? Kan det vara en sax? Var inte oroliga. Hans Magnus Ansberg älskar människor. Och det är för att han älskar människorna så mycket. Man har tagit med sig sin späckspinne. Nu blir det trolleri där. Kan vi få lite musik till trollerierna? Ha ha ha.